Hej, katten låg här i mörker. Jag var tänd för att filma. Jag ska stänga av lampan igen, släcka. Så får ligga fred där. Där det går en katt utan dödshot. Det vanligaste dödshotet på katter, det är från familjer. Och han blir lite sjuk. Han ska avlivas vid ett dödshot. Här avlivas inga katter. Ska det mycket till det. Han har så skönt det. Hej då.